Goddag. Goddag. Og tak fordi I er kommet, og tak fordi du er kommet, Per Olof. Vi skal tale om lignelsesbogen, som I nu lige har hørt, at vi skal. Og vi skal tale om hele Per Olof Enquists lange forfatterskab. Og det skal vi, fordi det er opsummeret i en vis forstand i denne bog. Det er nemlig både en selvbiografisk bog og en kærlighedsroman. Det står på forsiden, en kærlighedsroman. Og så ser I forsiden her, den forestiller to gulvbrædder. De spiller nemlig en central rolle i denne kærlighedshistorie. Den ene af den slags kærlighed, som bogen handler om. Den handler om flere slags kærlighed. Hvilken af den slags kærligheder det er, det kan I bedre se på det svenske omslag. Det ser nemlig sådan ud. Og det er ikke gulvbrædder, det I ser der. Ja, men det er vel ungefär samme sak, tror jeg. Det blev lite bråk i Sverige om det där. De tyckte kanske att det var det är Velázquez från 1646, en utsnitt ur en målning. Man kanske tror att gamla klassiska målningar inte är manschauvinistiska, men den där utsnittet är det. Men det är helt och hållet mitt fel, för att jag bad förlaget att man skulle vara någonting som gestaltade en 15-årig pojkes hela värld. Och de hittade där, och jag tyckte att det var precis klockrent. Men som sagt, plankorna är också väldigt fina. Till gengäld kan jag fortälla att dessa gulvbrädor, knastfritt fyrträ, de är så slitte så de føles som edderdun. Ja. Og den glathed, den går selvfølgelig igen i begge omslag. Vi skal tale om, hvorfor den hedder lignelsesbogen, blandt andet. Ja, det er næsten det svåreste, jeg ved at svare på. Kapitlerne hedder jo lignelser. Ja, det er hæmtet fra Nya Testamentet, Jesu liknelser. Men jag var ju en flitig läsare av Bibeln när jag var yngre. Ung. Och jag läste Bibeln, och jag läste Bibeln för barn, och jag läste den stora Doré-boken. Och det var ju fantastiskt att läsa Gamla Testamentet, som jag var så ung. Jag förstod inte hur pass våldsam och hur blodig den är. Men Nya testamentet är ju mycket mildare, lite blekare, men det är mycket vackra bilder och mycket vackra liknelser. Och Jesus brister hela tiden ut i liknelser. Det är som en aria på en opera, och de är svåra att tolka. Jag kommer ihåg alltid de konflikter jag hade med min mamma om liknelsen med Marta och Maria. Maria som oljade in frälsarens fötter. Hon var förmodligen prostituerad, men det säger ju inte i Nya Testamentet. Och Marta gick omkring och städade. Och Jesus ställde sig på Marias sida. Det är en sån där liten bild som var väldigt svår att förklara för ett barn. Min mamma tyckte att Jesus kan ju inte ha fel. Det var hennes ståndpunkt alltid för övrigt. Jesus sagde, Marta, Marta, du gør dig bekymringer om mange ting, men Maria har valgt den bedre del. Ja. Og det var der. Men mange av de der liknelserne i Bibelen er jo som Rorschach-tester. Man kan tolka dem ganska enkelt, sen kan man tolka dem mycket, mycket komplicerat. Man vet inte var de tar vägen. Det är ett budskap som får den att undra, vad är det egentligen som Jesus vill ha sagt i det där? Och ändå leder det ena till det andra. Så jag tyckte att det var något fint med det här. Är 9 liknelser, alltså 9 kapitel. Ja, precis. Och de heter lignelser om det som kapitlerna så i övrigt handlar om. Ja. Men man kan så dermed sige, at hvert kapitel er en metafor for noget andet.
Ja, det var... är det inte en håndfast utläggning? Är det ja, men det är, bra. Men när jag börjar, jag har ju hållit på 5 år med den här. Det är ju olidligt länge jag har kämpat med den här boken. Och ibland har den gått fantastiskt fort att skriva. Några kapitel. Jag skrev ett av kapitlen om den här ökända eller berömda samlaget på furugolvet. Det skrev jag faktiskt på en dag, fast det är på 35 sidor. Medan andra har jag skrivit om och skrivit om. Och de här liknelserna fogade inte in sig i rätt ordning. Och jag hade bekymmer. Det var ju så, jag hade skrivit den här självbiografin Ett annat liv. Ja. Och den, när man då sätter punkt för en självbiografi, och jag skrev den alltså när jag hade fyllt 70 år. Jag menar, jag var inte som H.C. Andersen som hade skrivit 2 självbiografier när jag var 32 år. Det. Nej. Utan här hade jag verkligen, min ålderdom spelade en viss roll. Men sätter man då punkt för en slutmening som för övrigt lyder, och han visste att han var räddad. Ja, då tänker man, det måste ju betyda någonting. Det måste ju betyda att det är färdigt, färdigproducerat med böcker. För livet var ändå punkt, det måste betyda punkt. Och det är väldigt... betungande. Ja. Och särskilt med tanke på att det slutar med mitt avtåg från Kongstall och alkoholistanstalten där och farväl till vännerna och in i ett annat liv. Och ett liv där plötsligt jag upptäckte att det var inte bara det att det var punkt jag hade satt på självbiografin, utan när jag kom ut ur den så började alla mina vänner bli sjuka och få stroke och Parkinson och slagrörda och dementa och ligga på ålderdomshem. Och det var precis som om en hel generation samlades vid flodens strand och vinkade till mig och sa it's over. Och vad gör du med det, den tid som är kvar? Och det var faktiskt ganska... Ja, det spelade in när jag gjorde boken. Jag hade en känsla av att okej, du har 5 år kvar att leva. Låt oss säga. Jag tänker leva 10 kanske. Men i stort sett, så statistiskt sett, så kommer jag att leva i 5 år till. Ja. Och, men du har snytt dem. Statistikerna har du snytt. Du har levt betydligt längre. Jo, det är klart. Men när man har levt längre så blir också det statistiska... Förstår du? Du har en sammanligning, en lignelse faktiskt om haren och skildpadden ja. Och det med alla andra statistiken. Det rör sig så här. Ju mer man... Här lever man. Men här är statistiken. Och statistiken flyttas hela tiden uppåt. Och jag förstod att statistiskt sett var jag odödlig. Det är vi glada för. Ja. För vi väntar oss mycket mer. Jo. Ja. Men innan vi fördyper oss i det med alderdomen, syns jag lige att vi ska pröva att höra något av det som vi nu har sett och talat om, nämligen 64-gålet och denna kvinna som Per Olof, eller bogens Per Olof, mötte som 15-årig. Vill det inte vara passande? Och hon är alltså 51 år gammal. Ja, det ska vi fortälla. Hon är 51 år gammal och Per Olof är 15 år gammal. Han har lige hört gudstjänsten i radioen samman med sin farmor och har nu tagit ett handklädd över skulderen för att gå ned och bade i älven, går jag ut från där, eller sjön. Och på väg där ned ska han förbi Larssons gård. Larssons gård vänder vi tillbaka till om lite. Men där kommer han så gående. På en eller annan måde existerade detta och existerade samtidigt inte i Larssons kökken. Och han hade viskat något i den riktning till henne. Det var inte så tydligt att hon skulle ta det ille upp.
Hun stod helt afklædt tæt ind imod ham, eftersom hun også havde ladet de små bukser glide ned. Og det til trods havde han ikke turet at kigge nedad på hende. Men hun havde da beroligende rystet på hovedet og sagt, at hun med spørgsmålene og vejledningen jo ikke havde ment noget syndigt. Blot ville spørge, om han var erfaren, eller om ikke det med smerten og forhuden blev trukket tilbage, altså ikke nu, men tidligere i hans ungdom, om ikke det nærmest var et praktisk problem, som mange i hans alder, i den unge generation, ikke selv var i stand til at løse. Hun havde mumlet lidt uklart. Hendes resonemang var vanskeligt at følge, men tilsyneladende drejede det sig om, at hun forstod ham. Hun var, havde hun jo tidligere bemærket, nu 51 år, og havde set mere af verden, havde altså livserfaring. Og nu kiggede hun ham ind i øjnene på en meget underlig måde, som om hun havde været bange og samtidig i stor sindsbevægelse og klart ude af sig selv. Og øjnene var nu blanke, som om hun havde ville spørge om et eller andet af største vigtighed, men ikke turede. Hun havde hele tiden nærmest eftertænksomt masseret hans lem, der nu var blevet meget hårdt, med de yderste spidser af sine fingre, det var højre hånd, og havde gentaget ordene, selve livet og livserfaring. Jo, havde han repliceret, men følte sig både usikker og glad, næsten lykkelig, fordi køkkenet på Larssons gård nu var fyldt med eftermiddagssol og fluer, der summede i vinduet, og det var så varmt, at hun stille, netop på grund af varmen, gled nedad mod gulvet, altså trægulvet. Det var knastfrit fyrretræ, måske kernetræ. Du kan komme i kassen med mig, havde hun så hvisket. Og han havde lagt mærke til, at hun gjorde sig umage for at tale til ham med en snært af den lokale vesterbotniske dialekt, for at berolige ham måske. Og det skønt, hun var stockholmer, eller nærmere kom fra et sted lidt syd for. Du må gerne røre ved mig, hvis du vil, havde hun sagt, da de havde ligget på trægulvet i Larssons køkken og kigget op i loftet. Selvfølgelig, havde han sagt, og følte sig lidt skamfuld. Hvis du vil altså. Jeg mener, når jeg har fået dig gjort så stiv, det må være retfærdigt. Jo, det er det, skam, havde han repliceret, og lagt mærke til, at han rystede lidt på stemmen. Det skyldtes måske, at hendes hånd, nu var det den venstre, havde fundet tilbage til lemmet, som stadig føltes helt hårdt. Det er jo tydeligt, at forhuden kan trækkes tilbage, selvom den er hård, havde han så sagt med næsten rolig stemme. Stiv, havde hun visket. Ikke hård. Stiv. Han kiggede forsigtigt på hende. Hun lå med lukkede øjne, og så ægede han hende. Det var fantastisk. Det var salighed nærmest. Han ledte et øjeblik efter ordene, men det var mest salmistens ord, der dukkede op, og da han ikke lige nu ville blande salmisten ind i det, holdt han op med at tænke ordene og ægede hende bare. Det er jo en central scene i bogen, men den kommer ikke i begyndelsen af bogen. I begyndelsen får vi bare at vide, at der var den her kvinde, og han mødte hende ganske få gange i sit liv. Mm. Du lægger en krog ud, som vi bliver spændt på og nysgerrige på, og så får vi noget at vide undervejs senere hen. Og på samme måde gør du med nogle af de andre personer, der bliver nævnt undervejs. Og på den måde bliver det til en roman, men alligevel bliver man jo nysgerrig på, hvor meget af det, der er sandt, altså som har fundet sted i dit liv. Ja, den her er jo skriven i tredje person, altså han. Men jag upptäckte ju när jag höll på med min förra bok, självbiografin, så upptäckte jag att, och jag började med att skriva jagform. De första 50 sidorna var jagform, jag och så vidare. Men det var väldigt svårt att, det var väldigt svårt att säga som det var. Det var väldigt svårt att vara uppriktig. Man gick stora krokar om vissa fenomen. Och så började jag om och kallade det tredje person, alltså han. Jag fiktionaliserade så att säga huvudpersonen. Det var fortfarande jag. Det gick ju inte att ta miste om det, och det står ju att det är jag. Men det skapade en möjlighet att vara uppriktig och lite brutalare faktiskt. Ja. I tredje personen i första.
Så det här är, jag skulle kunna säga att det här är en självbiografi som är 250 sidor lång till skillnad från 500 första, men det är enda skillnaden. Men det är ju det är, karaktären är mer, och det är klart den är sann, va? Den är, jag har försökt verkligen göra den så absolut sann som möjligt, men den är ju fiktion, eller det är prosafiktion. När flugorna surrar i det här köket, så det är någonting som jag minns svagt, men det har ju lagts till minne. Minnet blir ju tryfferat med små detaljer och så försvinner några. Jag har försökt minnas så exakt som möjligt. Ja, alltså, jag har ju fått den här frågan till exempel när jag skrev Livläkarens besök. Vad är fiktion och vad är roman och vad är sant i den? Och jag tycker ju att det är en dokumentär roman och jag försöker i varje detalj hålla den sann, baserad på sanning. Men man måste ändå göra den diskussionen. När Caroline Mathilde och Struensee ligger i sängen och älskar för första gången, då måste jag veta väldigt mycket om de här figurerna. Jag måste veta att det har hänt. Jag måste veta var sängen står. Och jag måste veta att det blir ett barn 9 månader senare. Sen har jag ju ingen bandspelare med mig som jag kan sträcka mig in i historien och säga aha, det får jag allt försöka hitta på själv. Men det är klart att skillnaden, det här korta utsnittet när två människor har sitt första samlag och hela tiden går runt om det hela och pratar, men fast han vet vad det rör sig om. Egentligen vet han vad som händer. Där finns det ytterligare ett vittne, nämligen han. Han lever faktiskt. Han till och med sitter här. Och ingen, och eftersom hon är död, som framgår i sista kapitlet, ingen kan komma till mig och säga det var inte så det gick till, utan säger jag är det bästa vittnet. Jag kanske inte minns exakt i detalj. Jag kanske, det här med att den inre våldsamma klockringningen när han förstår att något storartat är på väg att hända. Ja, det kanske är någonting som minnet har fått svälla ut genom åren. Ja. Men det är ingen som kan säga att det var fel, för du var med. Jag var med. Ja. Inte du. Men jag känner nästan jag har varit där. Stycket som vi hörde om, det handlade ju i hög grad om beröring och det fysiska, men man ska ju läsa det i sammanhängen i romanen, hvor det ingår i ett mäktigt mentalt rum som också består av den gudstjeneste drengen lige har hört i radioen, som består av hela den allt för fromme uppdragelse, i varje fall mycket fromme uppdragelse som tillräckligt from. Tillräckligt from till att det senare skulle gå över. Och därför är det också en berättelse om hur drängen närmar sig det heligaste i livet. Ja, det kan han väldigt mycket av. Det här med den 51-åriga damen, jag ska medge mig en gång att det hade varit tvärtom. En 51-årig man som förförde en 15-årig flicka, då hade taket ramlat ner och alla hade ropat på polisen. Men nu är det i alla fall. Det är tvärtom. Det är jag som är 15 och hon är 51. Och det är väldigt fint. Och han är tacksam. Fortfarande. Men vad var det du frågade om? Jo, han är ju stadig troende på det tidspunkt. Jo, och när jag skrev den här kapitlet, den här pojken som kommer igenom, som det heter i pietistiskt språk. Pietismens grundare
framhöll ju alltid, eller pietisterna på 1600-talet, att när man kom igenom, det vill säga insåg, blev frälsta, då skulle man kunna säga det var den 24 september 1622 klockan 5 på eftermiddagen. Och det skulle man veta, det var just då. Det ögonblicket, det var fastnaglat. Och på samma sätt så tänker han här, jag har kommit igenom. Och det är inget roligt med det. Jo, det är roligt, men det är inte ett skämt. Utan det är någonting som en ny värld som öppnar sig för den här pojken. Och han har ju inget annat språk än detta pietistiska, väluppfostrade, frireligiösa väckelsespråk. Hernutistiska för övrigt. Det är ju en hernutisk miljö jag kommer ifrån. Och då blandas det där språket, det fromma språket. Så när han ska beskriva sina känslor, eller när han upplever detta, så låter han som en väckelsepredikant egentligen. Ja. Ja, det är lika stort. Och därför passar det ju också väldigt gott att först föreslår kvinnan att för en säkerhets skull, för nu att vara säker på att den här forhud kan trækkes tillbaka utan smärta, så var det måske en idé lige att pröva att föra den 2 centimeter in. Ja, det är 2 centimeters regeln. Ja, och det ene fører till det andet, det ene ord tar det andet, kan man nästan säga, och det ender sig med att han är i det innerste rum, och det är ju netop det allra helligaste i templet. Alltså det är ju inte tillfälligt att du väljer de ord, dels för att han kun har de heliga ord att bruka om sin upplevelse, men också för att hela boken är en historia om hur sexualiteten och spiritualiteten flyter samman för honom. Och det finns ingenting blasfemiskt i det heller. Nej. Det hade varit väldigt lätt att förvandla det hela till någonting där det religiösa, den religiösa upplevelsen beskrevs som någonting komiskt. När den är som värst är den farlig. Det kan jag acceptera. Den kan betyda mycket. Om man överlever en sån uppfostran, brukar jag tänka, då är det fint. Om man inte överlever den så blir man tokig. Men jag har överlevt. Ja. Och jo, jag vill in på det med sammansmältningen med sexualiteten och spiritualiteten utan att det blir skadligt. Men vi sitter ju här på Søren Kierkegaards plats, och du nævner faktiskt Søren Kierkegaard och Regine i boken också, och innanför den samma diskussionsramme. Ja. Jag bodde i 10 år på Sortedamnoseringen 25, och nedanför går den sandstig som fortfarande finns kvar, och där Kierkegaard promenerade och också mötte Regine efter de hade avbrutit. Och jag tänkte alltid att jag skulle skriva en kärleksroman om detta egendomliga förhållande. Och jag var långt inne också i det här, men de 150 sidorna, de försvann. Och det blir aldrig, tror jag. Nej. Men vill du mena att Søren Kierkegaard fann en lycklig sammansmältning mellan religiositeten och sexualiteten? Nej. Nej väl? Nej. Nej. Nej, det blev så tragiskt hela, så det vill jag inte. Det är närmast ett motbild till, ja, det som upplevs, ja, i den här boken. Det är ju det här är en skildring i 3 ganska långa kapitel som ligger bom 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 av en ganska lycklig kärleksupplevelse. En första, en lycklig, en lite lekfull, där med stora ögon en pojke lär sig någonting som är väldigt fint. Och det är ju inte alltid den första upplevelsen jag var en gång på en, skulle berätta på en sån här tillställning i Sverige, och ställde frågan,
Hur många av er närvarande, och 90% var kvinnor, hur många upplevde den första, att man förlorade oskulden så att säga, som någonting fantastiskt stort och mäktigt och roligt? Och räck upp handen, sa jag. Det kom en hand långt borta. Och det var tydligt att det, att och var det förfärligt? Oh, en skog av händer. Så det stämmer ju inte riktigt. Men det var ju inte första gången för henne heller. Nej. Men i de här tre kapitlen som löper som en orm genom boken, så de omges ju av en beskrivning av en miljö i Västerbotten som är väldigt sexualfientlig och väldigt fundamentalistisk och har förbjudit praktiskt taget allting som är roligt. Allting, teater, fanns inte teater. Film, absolut inte. Kortspel, nej. Sprit, ho! Det vi nu betraktar som ganska trevliga njutningar, det existerade inte. Nej. Och var dessutom syndigt. Så visst någon var känd för att ha haft sexuellt samkväm med andra utanför äktenskapet, så måste man också veta vem den annan var, och så var det en synd. Ja, det är nästan så, det var innanför äktenskapet också. Alltså det. Men, ja. Men du tillför hela tiden i parentes om en av pigerna, det var Stefan som gjorde det. Ja, det var ju känt att det var han. Ja, det var det väl. Ja, ja, ja. Men själv var du medlem av Håpets Hær, som var ungdomsavdelningen av Avholdsföreningen. Ja. Ja. Och en av de lignelser som inte är med här i denna bok, men som var med i ett annat liv, det är lignelsen om den förtappte sön. Och nu kan man ju säga att du är vänt tillbaka till avhållsbevegelsen, ikke sant? Ja. Så du är väl en förtappt sön som vi slaktade fedekalven för? Sen jag steg ut i dårhuset på Kongstall för 23 år sedan. Och ja, tiden går. Det är länge sedan. Så har jag inte. Jag var ju nordisk mästare på, jag hade gått igenom såna här Minnesota-anstalter i Sverige, Island och Danmark. Och det, jag är nordisk mästare på det. Först var du Sveriges mästare i höjdespring, och nu är du nordisk mästare i det. Ja. Ja, man ska vara mästare på någonting. Tydligen. Ja, men i 1990 lade du den sista, tog du den sista snaps, och så, ja, skrev du Kapten Nemos bibliotek. Ja, jag hade, det var ganska fint på Kongstall. Jag vet inte hur de har det. Det är väl en blandad alkohol- och drogmissbrukaranstalt numera. Men den ledningen gjorde en sak. Man får ju inte läsa tidningar där, man ska inte läsa böcker, man får inte höra radio, inte tv. Man ska isolera sig i ett kloster, och det ligger en tanke i det. 5 veckor i kloster är inte det sämsta. När man var så illa däran som jag var. Men hon som hade ledningen för det hela, hon hette Helene tror jag. Hon lät mig behålla min Toshiba. Så när allt släcktes på kvällarna vid 11-tiden så skrev jag ett par timmar på natten. Och upptäckte jag att jag kunde skriva. Jag hade inte supit bort alla hjärnceller. Det jag kunde fortfarande. Det blev lite förvirrat i början, men det såg lite hoppfullt ut allt mer. Så på nätterna på Kongstall så skrev jag första tredjedelen av Kapten Nemos bibliotek. Och då visste jag att jag kunde skriva fortfarande. Ja. Det är ingen dålig bok. Nej. Varför ser du så skeptisk ut då? Ja, jag syns det är en vidunderlig bok. Kapten Nemos bibliotek är praktfull. Men också för 1990 skrev du praktfulla texter. Och där var du heller inte i tvivl om att du fick hjälp av alkoholen, tror jag. Nej, alltså det är en sak som jag aldrig har trott, nämligen att man kan skriva någonting vettigt om man är berusad eller
Jag har aldrig någonsin skrivit en enda rad som jag kunnat behålla. Så, och jag känner ärligt talat ingen som har kunnat heller. Så du måste punktera den myte att man skriver bäst. Ja, det tror jag. Vem du än sätter i den här stolen av författare så kommer att säga, när jag är full så kan jag inte skriva. Nej. Och det blir värdelöst. De brukar köra med Baudelaire. Att han skrev någonting när han var full eller drogad. Ja, det vet jag inte. Han är ju död och kan inte svara. Nej. Sande Mose, Tom Christensen. Jag tror att det är så att Sande Mose hade några klara timmar på morgonen. För jag hade ju också det 1985 eller 6. Mm. Då skrev jag en liten, då gick jag upp tidigt på morgonen. Och när allting var kyligt och klart, ungefär som efter ett häftigt regn, och så skrev jag en liten tunn bok som hette Nedstörtad ängel, som var på 140 sidor. Det kunde inte bli längre, för att sen blev jag full med en gång och då är det slut. Okay. Men den är... I 1988, alltså innan den sista avvändningskur, där skrev du det drama där hed I lossens time, och som är blivit till en film senare hen av Søren Krav Jakobsen i 2012. Ja. Men historien i den I lossens time, eller i min morfars hus, bruger du ju mycket i den här roman. Jo, och jag hade tänkt att använda den. Du måste nog förklara vad det är där är historien. Ja, alltså drengen Siklund. Det är en pojke som har blivit sinnessjuk och dubbelmördare, och han är intagen på ett dårhus och är besatt av sin barndom och sina morföräldrar och sitt gröna hus och sin... Ja, det liknar väldigt mycket det hus som jag är född i uppe i Jogböle. Han får en katt för att stärka sin mänsklighet. Han ska bli människa igen, så han får en stor röd katt. I alla fall, jag skrev en pjäs om det som heter I lodjurets timma. Jag hade själv en katt med i Paris. Det hette August, liksom Strindberg. Ja. Ja. Och det var en fin katt, och han var inte kritisk mot mig. Nej. Och det hjälpte mycket. Det var bra för mig. Han sov mycket. Han brukade sova på min skrivmaskin, vilket hindrade mig att skriva. Men det var ju en förklaring, så att säga. Ja. Varför jag inte skrev. I alla fall, jag trodde att den där historien skulle spela en viktigare roll i den här boken. Men jag insåg att jag fick skära bort, och jag skar bort åtminstone 70-80 sidor. Och jag skar också bort en historisk roman om Kristian den fjärde, som ingenting blev kvar av. Och till slut blev det 250 sidor som var precis vad det skulle vara. Ja. Jag är väldigt förtjust i lagom långa böcker. De här, alla krimis nu för tiden, deckare, de är ju på 600 sidor. Ja. Och det är inget trevligt. Man får så ont i händerna. Men man får en bedre rörelse. Ju dyrare boken är att sälja, desto mer får du som i procent som författare. Nej, jag får lika mycket procent. Men jag får ont i armarna, och det kan sätta sig på hjärtat. Man får hjärtinfarkt. Ja. Krimiläsare dör väldigt ofta i hjärtinfarkt. Ja, ja. Har du tänkt på det? Nej. Drengen Siklund och hans katt som heter Kim, också av en bestämd grund som måske blir för omständlig att förklara. Dem spejler du dig i. I den här text. Det växlar emellan dig och drengen Siklund. Jo, och jag höll på att säga, jag tror jag vet hur jag hade tänkt det från början, men det misslyckades.
Och på slutet, det sista året, var det nästan så att jag tänkte det här som ett hus. Ja. Och utanpå är det byggnadsställningar. Vad heter det på dansk? Stillaser. Stillaser. Och så började jag riva byggnadsställningarna en efter en. Det var inne i huset och ute, rensa, ta bort byggnadsställningarna. Och det blev väldigt många sidor som försvann. Ja. Och det tror jag var nödvändigt. Jag hade inte klarat något annat. Men det jag var inne på, det är din måde att skriva en ting in över en annan ting på. Alltså att du börjar med det som är en annan person, drängen Siglund, men det hurtigt blir till dig själv undervejs, nästan undervejs i den samma sättning. Så det verkar som om du skriver, drängen Siglund, han har det särpräg att han skriver också några brev och historier, men han skriver i den samma linje hela tiden hen över det han lige har skrivit. Mm. Alltså palimpsest på palimpsest på palimpsest, så att säga. Och på samma måde skriver du dig själv in över någon av de här figurer i historien. Du säger att de fungerar som stillas, det du skriver in över, eller är det riktigt förstått? Nej, men beskrivningen är det är snarare så här, att det sova. Och jag vet att jag glider in i självbiografi när det i själva verket är något helt annat jag skriver. Och så tar jag ofta bort det helt andra. Ja. Och så finns självbiografin kvar och så blir jag förtvivlad och säger, det var ju inte en självbiografi jag skulle skriva. Sluta med det där. Och så... ja. Skriver du nog om det, nog om det. Och det kommer igen och igen i texten. Jo, men det finns en desperation i den här boken också. Det är någon som påpekar att jag använder en helvetes massa utropstecken. Ja, och kursiveringar. Slut. Ja, alltså, det finns någon desperat språklig ton i det som skiljer sig väldigt mycket från... Ja. Det är det vi lär som journalister att vi inte ska. Det verkar hysteriskt med allt det kursiv och utropstecken. Men det är hysteriskt. Ja, visst. Ja, det var när jag skrev. Ja. Netop. Ja. Och det märker man tydligt. Men alltså både att det är desperat, men också att det är en befrielse i det. Och befrielsen ligger ju alltså ett sted emellan det religiösa och det erotiska. Ja, därför att självbiografin, då kan jag säga, den är total kontroll. Den som skrev den här boken, alltså Ett annat liv, självbiografin, den som är i tre stora block, bom, bom, bom. Och den boken är skriven på 9 månader. Och den som skrev, han har kontroll. Han har kontroll över språket också. Det är kliniskt, nedkylt i första, det andra, ja... Och det tredje med alkoholen och undergången och så vidare. Men det han har kontroll över det hela. Ja. Och det är liksom en opera i 3 avsnitt, 3 akter eller en predikan. Födelse, undergång, uppståndelse. Det går ju att tolka i religiösa termer också. Men den här, den är mycket mer desperat. Ja. Det är den också under intryck av att din ålder är mer framskriden. Ja, det är. Något av det mest bevägande för mig själv i den bok, det är inte barndomsskildringarna, men däremot skildringarna av de jämnåldrande till författaren. De blir beskrivet som människor som står på flodbredden, alltså floden till det nästa liv eller till upphör av liv. Folk der har været ramt af, du var inne på det tidligere, folk der har været ramt af slagtilfælde eller hjerneblødninger og så videre, som har været hjemkaldt, men endnu ikke, ligesom biblioteksbøger, været hjemkaldt, men endnu ikke er blevet hentet. De står der afventende, eller sidder i de fleste tilfælde, eller ligger. Og det er noget af det mest bevægende, jeg har læst nogensinde om den alder, som jeg er ved at være inde i. Jeg fylder 70 til næste år, og den alder, som Per Olof er i. Den fornemmelse af ensomhed, der breder sig, fordi de ikke kan svare på det, man spørger dem om, fordi de tydeligvis allerede er et andet sted. End... Ja, har du mærket? Jeg er sådan der, som ringer ofte. Jeg använder telefonen. Jeg ringer. Jeg kan ringa varje dag til vissa människor. Og de vänjer sig vid detta.
Och så kan jag ibland bli lite sur över att de inte själva ringer och anstränger sig. Jag ska inte ligga någon till last, säger jag. Så då slutar jag ringa till några. Och efter 14 dagar kommer de att ringa och säga, vad är det fel? Vad är det? Är du sjuk? Ja, men du kan för helvete ringa själv. Ja, men du ringer ju jämt. Ja, det är så där. Komiskt. Och, men jag märker att de jag kan ringa till, de blir väldigt få nu. Och man får ju inga nya vänner. Det är väldigt sällsynt. Ja. Noget af det, jeg vil frem til nu med det her, det er også, at du kommer til at forfatter i almindelighed, men litteraturen, men i det her tilfælde, du kommer til at virke som en vejleder for nogle af os andre i, hvordan man får det rigtigt ud af livet. Det behøver du ikke svare på lige nu. Jeg bruger det kun som et oplæg til at bede Andrea om at læse det næste stykke, som er en helt anden art end al den kødelighed, vi fik for lidt siden. Han havde engang skrevet et teaterstykke om den legendariske kommunistleder Axel Larsen, som havde været forræder, og om hvordan dennes overbevisning krakelerede. Hvordan den kommunistiske fundamentalisme brød sammen indefra. Til sidst kunne denne Larsen kun støtte sig til det gammeldags ord samvittighed. Men turde han? Nej. Den fundamentalistiske skal, som han selv kendte så godt fra missionshuset, havde været et beskyttelsespanser. Nu stod han blottet og nøgen, og det blev ensomt og blæste ret koldt. Han instruerede selv stykket på tv. Hvor var det vidunderligt at arbejde i en gruppe, fjernt fra den sædvanlige isolation, en forkynder nordfra udsatte sig for, når han skrev. Josefsson, Granhagen og Volter var i bibelsk forstand så sandfærdige i forhold til hans små stykker tekst, som om de faktisk var kommet igennem og havde fået nåden. En velsignet tid med prøver og optagelser. Til at begynde med havde han været bange for det ansvar, der lå hos den, der gav anvisningerne som en talsmand, og var mentalt begyndt at ryste på hænderne. Senere havde han taget sig sammen. Det hele ville have været en stor bekræftelse, hvis han ikke, da stykket var blevet sendt i tv, havde fået et brev fra en mand i Norsjø, Talstigen 12, hvis han husker rigtigt, som roste forestillingen. Som fortalte, hvor meget den havde betydet for ham, og hvordan den havde ændret hans liv. Det havde været som dette stød igennem hele kroppen, som fra kirkebetjentens stav. Han havde åndeligt overladt sig selv til denne indkvist. Det var et slag for denne indkvist. Manden boede i en lille by og var medlem af Jehovas vidner. Ikke kun han, men også forældrene og konen og børnene. Og Jehovas vidner var en temmelig streng menighed og temmelig stærk i troen. Og man stillede ikke spørgsmål og forlod ikke ustraffet fællesskabet. Men så havde manden, der skrev brevet, set dette stykke om den kommunistiske fundamentalismes sammenbrud og var begyndt at spekulere over det, han selv troede på, og over menigheden og fundamentalismen der. Og var dette ikke en sekterisk adfærd, som udelukkede fornuften og samvittigheden? Skulle han nu sætte sin samvittighed højest, før den vedtagende tro? Det var jo desuden almindeligt kendt, at forfatteren til teaterstykket engang i sin ungdom havde befundet sig i vækkelsesbevægelsen og været en varmt troende, og altså ikke været ufølsom på troens område. Men tværtimod nærmest sprudlende. Og så var der gået en måneds tid efter, at det havde været sendt i tv, og manden fra Nordsjø havde så, under bønder og suk, gjort sig overvejelser, og senere taget sig sammen og havde fortalt det til menigheden, havde sagt, at han havde set et stykke om fundamentalisme og samvittighed. Og det var skrevet af den almen respekterede forfatter. Og at hans samvittighed nu havde fået ham til at tænke. Fornuften havde fortalt ham, at han hidtil havde levet i en sekt, men nu måtte sige nej. Og så var han blevet udstødt, ikke bare fra menigheden, men også fra familien, kone, forældre og børn. Og havde måttet flytte og stod på helt bar bund. Nu boede han alene og i Stockholm. Hele hans liv var gået i stykker, men han havde fået fred med sin samvittighed. Selvom det var lidt ensomt.
Men det hele hang sammen med dette teaterstykke, som havde rystet ham. Og nu ville han takke for, at han var nået til den indsigt, og havde fået fred med sin samvittighed. Skønt, der var noget tomt i privatlivet. Han havde forladt troen, og så havde alle, han tidligere havde elsket, forladt ham. Han havde så at sige overgivet sig selv til fornuften. Denne almen respekterede forfatter havde haft svært ved at sove natten efter. Man har et ansvar for det, man skriver. Det er jo den gængse opfattelse. Men nu havde han altså også et ansvar for en andens liv, der herefter blev levet i renhed, men var gået i stykker. Manden fra Nordsjø, formodentlig Talstigen 12, det var i givet fald så den gamle adresse, inden han flyttede, havde taget konsekvenserne af et teaterstykke, og oven i købet hans eget. Forfatteren som forkynder, som dermed tager ansvaret for læsernes liv og beslutninger. Er det noget, der plager dig dagligt? Nej, ikke dagligen, og jeg vet ikke. Men begreppet förkunnare, jag vet inte exakt vad det heter på danska. Heter förkunnelse. Ja, det finns ju något, det är en del i det religiösa språket. Det är en del i det religiösa högmodet också. Förkunnare har fått sin auktoritet uppifrån. Han förkunnar något. Han är något utöver det vanliga. Och jag är säker på att min mamma ville att jag skulle bli förkunnare. Hon trodde väl att jag skulle börja på predikantskolan på Johannelund och bli Fosterlandsstiftelsens förkunnare. Ja. Ja. Och då skulle jag kanske blivit en bra förkunnare. Jag vet att jag skulle också ha blivit utfattig, för de lever, det är verkligen det kyrkliga, det är religiösa proletariatet, de predikanterna i Fosterlandsstiftelsen. Och det har kanske inte varit så lyckligt, men förkunnelse, det är något stort och högtidligt i det. Och kanske kunde man se, om man var författare, att det var en förkunnelse. Men vad var det man förkunnade då? Det här att man fick ändå ta orden på allvar. Och ibland kom såna här förbluffande händelser, som någon skriver då ett brev och säger: fint, jag har tagit dig på allvar. Jag träffar inte längre mina barn, min hustru, mina föräldrar. Det är slut, jag är mycket ensam. Men jag har tagit dig på allvar. Ja. Alltså, vad skulle jag göra? Skulle jag skriva ett brev tillbaka till honom och säga: nej, återvänd till Jehovas vittnen. Gå och sälj vakttornet resten av ditt liv. Du är lyckligare då, även om du ljuger. Eller det ljuger. Men så är det. Men så gjorde jag inte. Jag Nej. Gjorde ingenting. Nej. Vilket är en mycket typisk reaktion för författare som aldrig tar konsekvenserna av det de säger. Men det är väl för att det är hårdmodigt i sig själv att tro man kan ta ansvaret för andra människor? Ja, det kan det vara. Men ett faktum är ju att när det är som värst eller som bäst, så kan jag påverka människor i riktningar. Ja. Det kan jag faktiskt. Det har du gjort i det tillfälle med mannen från Jehovas ja. Vidner. Han är blivit påvirket, men förmentligen i en sannare riktning. Alltså, hans liv är blivit mer sant. Ja, det är som ett Ibsen-drama. Det var inte meningen. Men, jo, men det är det. Ja. Vilken pjäs är det nu? Det är inte Brandt, men är det Rosenholm? Ja. Nå, ja. I hvert fall man kan ta ett ansvar, men i det här tillfället, din bok här, den för ju inte fram till speciellt till spörsmålet om samvittighet, men snarare till spörsmålet om frälse. Frälse med frihet kallar du det.
Vad menar du med det? Därför att det finns en punkt i de här två böckerna som ju jag inte riktigt klarar av. Och det var när jag är på Island och springer genom snön på natten klockan 11-12. Och rymmer, avvinningskurerna. Och rymmer från ett dårhus. Och det är i december, den 6 december, och det är kallt och det är snö på marken. Inte mycket, på Island är det inte så mycket snö. Nej. Men jag är mycket nära att ramla omkull och bli kvar där i snön. Och det som får mig att resa mig upp och fortsätta efter en timma i utan skor för övrigt, i strumplästen. Det har jag alltid undrat över. Är det frälste jag mig själv eller var det en frälsning med assistans från en högre makt? Eller är det självfrälsning? Finns det? Ja. Eller hur går det till? Det är ganska svårt. Jag vet faktiskt inget Nej. Svar på det där. Men det du upplever med kvinnan på 51 år, det är ju netop frälse med frihet. Det är det du känner hon har givit dig. Ja. Och det är ju inte självfrälsning. Det är, han bidrar med lite grann. Jo, det må man säga, det gör du självfølgelig. Men det handlar om kärlighet mellan människor. Ja. Som är den frälse med frihet. Ja. Hvis man ska säga det hårt. Det finns ett annat kapitel som handlar om en faster till mig. Som efter det sista mötet dör i cancer 10 månader senare. Och jag bevittnar en konflikt mellan henne och en farbror till mig. Där hon förklarar att hon absolut tar avstånd från varje typ av religiös tanke och varje typ av Jesus och varje hon tänker dö icke troende ja. Eftersom det är någon Jesus har aldrig brytt sig om henne, hon tänker inte bry sig om Jesus vilket jag bevittnade och lyssnade på exakt som det var. Och det var året innan det här med golvet. Men det var den ofattbara modet hos denna gula kvinna. För det var mycket nära då. Att kunna få just vid flodens strand verkligen säga. Jag vägrar. Jag säger nej. Och när man beskriver en lycklig erotisk upplevelse så kanske man måste bifoga den här lilla detaljen att pojken hade upplevt detta, att hon vågade tacka nej till Jesus frälsaren fastän som vågade. Ja. Och det var möjligt att visa detta mod och allting var möjligt, också det som sen skedde på golvet. Alltså, det låter fullständigt knäppigt i hela, men för att förstå det som sker i den där stugan så måste man ha med den där förnekelsescenen. Ja. Det är som ungefär, om jag vore konstnär, vilket jag inte är, då finns den händelsen i Larssonsgården och där pop, som en svart klaffa ligger en annan färg som står mot. Jag tror att om jag hade varit mer begåvad så skulle jag kunna bli målare. Ja. Men det är jag inte. Nej, du må klara som du nu kan. Ja. Men jag tänker såna kategorier ofta. Ja. Det liksom det fungerar ju också så. Och netop för att du nämner många ting för vi har fått förklaringen på dem. Alltså du lägger hela tiden kroge ut som
gør os lidt spændt på, hvad det egentlig handler om, men uden at vi har fået det at vide i begyndelsen. Og den største af de kroge, du har lagt ud her, det er vel den, der handler om de 9 stykker papir, de 9 sider af farens notesbog eller digtbog, som mirakuløst er dukket op i et andet liv. Der fik vi at vide, at disse digte, de var blevet brændt af moren. Mm-hmm. Men nu er de dukket op alligevel, den her bog. Den er godt nok lidt brændt i underkanten, men resten af bogen eksisterer stadig, og man kan læse nogle af digtene. Det viser sig, at Per Olof har sin... vi får nu bevis for, at du har dine litterære gener fra dit fædrende ophav. Men samtidig mangler der altså 9 ark papir i denne her bog. Og hvad kan der have stået på de 9 ark, på de 18 sider? Hvem har revet dem ud? Er det moren, der har revet dem ud? Eller er det faren selv, der har fortrudt det, som stod på de sider? Hvad er det, der er den nøgle til livet, som du tror, du måske kunne finde på disse 18 sider? Och när du berättar det där, och det är korrekt berättat, tack, va? Ja, ja, han återger det korrekt, så tänker alla, det var en dålig fiktionaliserad roman, det där notesblocket, haha, det kanske har funnits någon gång, men han har aldrig fått igen det, och det var i varje fall inte bränt i underkanten. Men nu råkar det vara faktiskt så att den är fullständigt. 2 fingrar på vad du vill. Ja. Ja, hjärtat. Cross my heart and hope to die. Och det tillhör de egendomligare händelserna mitt uppe i en skrivprocess. Jag fick verkligen tillbaks notesblocket. Och det var min pappas. Han hade signerat i början och skrev lite spretig stil. Och det var kärleksdikte. Kanske inte lysande. Men det var. Ja. Han försökte alltid rimma. Han var ju ung. Alla försökte att rimma den gång. Ja, precis, precis. Och de där 9 bladen var verkligen utrivna. Och det är klart, det är en liten chock från min sida, därför att dels verkade, säger man, lävet. Ja, konstruerat från författarens sida. Men det var faktiskt precis så där. Men vad hade stått på de 9 sidorna? Min mamma hade uppenbarligen räddat det här ur lågorna. För det var tydligt bränt. Ja, okej, fint. Men sen hade hon förmodligen rivit ut de där sidorna. Och det är klart, du skulle reagera precis likadant och skulle säga, va? Är det en annan dam som är på gång här? Ja. Bara en sån sak. Tyv tror jo hver mand stjæler, ikke? Hvad så det? Tyv tror jo hver mand stjæler. Ja, ja, præcis. Ja, og var det jeg det? Ja, ja, ja. Det ville være den første tanke, du og jeg fik. Der må have været en anden kvinde. Absolut. Ja. Men hur fyller jeg i de her 9 sidorna? Jag ska läsa svaret på det, och det är faktiskt som sista. Det är faktiskt de sista 8 raderna i boken. Och det blir väldigt konstigt, och förstår man inte vad det här skitljuset betyder. Men det var så här. Mycket stillsamt satte sig korsräben ner på marken bakom skithuset och betraktade lyssnarna som gjorde sig redo. De var 3 som nu satte sig för att lyssna. Farfadern med barnbarnet i sitt knä. Fadern Elof var det också på något sätt. Han såg nu behändig och glad ut. Han hade fått löfte om att behålla de 9 utrivna bladen för sig själven. Korsräven, mycket lugn, betraktade de 3 lyssnarna med ett litet leende. Dags för en liknelse.
Den skulle nog bli mycket stillsammare än det andra hade hört. Talet på församlingsgården skulle aldrig fullbordas. Det var lika bra. Han fick skriva ett brev istället. Färdigrättat skulle det aldrig bli. Men först skulle det lyssna till korsrävens liknelse. Det skulle bli så spännande. Det var en så fin afton. Barnet skulle aldrig glömma den. Där tar boken slut faktiskt. Men det viktiga är pappan. Han hade fått löfte om att behålla de 9 utrivna bladen för sig själv. För sig själv, som det heter. Det är dialekter. Ja. Jo, alltså, jag kom fram till det. Att hemligheten kan inte avslöjas? Nej. Det, han var ung när han dog. Han var 30 år när han dog. Och jag var 6 månader. Och hela mitt liv har jag undrat vad det var för typ egentligen, min pappa. Han var skogsarbetare och stuveriarbetare. Men skrev dikter, vilket var extremt ovanligt. Ja. Och han var... Han ledde i en stor syskonskara, men han var den självklare ledaren för familjeklanen, fast han inte var äldst. Det var något med honom. Han köpte en motorcykel med sidovagn. Han, vi är utseendemässigt är vi absolut lika. Och det är klart jag undrar, vad var det för... han hade liksom... Är det därifrån jag fått mina gener att skriva? För det var ju lite konstigt att just jag skulle börja skriva. Ja. Men det har då varit tossade människor i släkten också längre tillbaka. Yes. Ja, det var ju väldigt mycket inavel i byn. Och det inaveln resulterade ofta i byfånar och författare. Det är 5 författare som kommer från den här byn. Ja. Och det är inavel. Ja, vi lovade faktiskt att vända tillbaka till Larssons gård. En av de 5 författare är ju Stig Larsson som skrev Millennium-trilogin. Du må hellre själv förklara. Ja, alltså han är nummer 6 därför att i själva byn finns det 5 författare och det är medlemmar i Sveriges författarförbund. Och byn är bara på 80 personer. Och det är bra författare allihop. Mm. Alltså, men åker man 8 kilometer norrut så kommer man till en liten sjö som heter Börsen. Och där bodde min mormor. Som jag skrev om i Musikanternas uttåg. Och det var bara den stugan. Och 100 meter till höger fanns en annan mindre stuga som vi kallade Larssonsgården. Och i den gården fanns det en som heter Erland Larsson som var lika gammal som jag lekte med. Och det råkade vara Stig Larssons pappa. Och det är den Stig Larsson som skriver Millenniumsviten och skriver, har sålt i 74 miljoner exemplar. Så det är på hans golv det utspelas. Det är det, ja. Och det är också fullständigt sant. Och jag skickade ett brev, jag skickade boken till Erland, alltså Stig Larssons pappa. Och han skrev genast brev tillbaka och hade läst. Och han var djupt tacksam för att jag hade gjort den här analysen av det kvistfria furugolvet hemma hos honom. Och berättade själv lite erfarenheter. Men det ska vi hålla tyst om. Ja. Ja. Jag intervjuade dig faktiskt till avisen den gång Ett annat liv utkom. Och där spurgade jag om det samma, om de här 5 författare. Och spurgade jag om man kunde konkludera att författare blir man på grund av miljöet och inte på grund av arv. Men ditt svar det var, det är en avl. Det är? En avl. Fra tiden før de unge kale fik cykler, så de kunne komme ud af landsbyen og opsøge noget andet. Og derfor er det sket på den måde. Du nævnte endda også, at den samme dialekt tales af Tony Lindgren, tror jeg, Sarah Littmann og flere, som bor i den samme dalsænkning tværs over. Ja, det er 10-100 kilometer mellem. Ja. Men det er samme dialekt. Dialektgränserna går öst-väst där inne, inte norr-söder. Nu råkar det faktiskt vara så att både Torgny och Sara Lidman och jag härstammar från en anfader i Norsjö
som heter Alexis. Aha. Och vi är alla det samma familj alltså. Så det är? Ja, det är samma familj. Verkligen ja, avl. Ja, det är. Ja, ja. Nej, men man må just komma ihåg att det här är en stark religiös miljö. Hernutistisk i undertexten, vilket... Alltså hernhuddarna som vi också känner här. Ja. Ja. Och det fanns inte så mycket annat att göra än att läsa Bibeln och tänka på existentiella frågor. Och det var ingen dålig miljö om man ville bli författare eller om man skulle bli det. Nej. Man blev inte bra teaterkritiker eller filmkritiker eller man blev ingen intellektuell på det sättet. Man visste inte aktiekurser eller någonting, men det var den här stillheten, ljuset och stillheten som jag tror. Føler du att du har sviktet den bakgrund du kom från, eller føler du att du har beriget den eller givet något tillbaka? Jag ska inte vara pretentiös och säga att jag gett någonting tillbaka. Det är svårt att säga, men på ett lite komiskt sätt, så det finns ett grönt hus som är min, där jag är född, va? Det gröna huset som jag kallar det. Och 30 meter bort ligger bönhuset som är gult. Vad heter bönhus? Bedehuset eller menighetshuset. Ja. Ja. Som är själva centrum för denna, sekt eller vad man ska kalla det. Och det finns en bönhusbacke ner som är ungefär 30 meter. De sista 3 åren har... En teatergrupp på en folkhögskola intränat några pjäser av mig och framfört dem på bönhusbacken. De började för 3 år sedan med Tribadernas natt som blev en stor framgång. De fyllde backen, de satt på bänkar bara och så där. 3-4 föreställningar av 200 personer, och det är alltså 800 som såg den. Nästa sommar spelar de, hör och häpna, Regnormarnas liv med Heiberg och fru Heiberg och H.C. Andersen. Lika stor framgång. Nu hade det ryktet spritt sig att det var en amatörteaterföreställning på Bönhusbacken, och i somras spelar de i Lodjurets timma, som är ju bara 3 personer. Också väldigt fint. Så man har, de har faktiskt spelat teater. Du har givet något tillbaka till. Ja, det har jag. Jag spurgte dig selvfølgelig, fordi bedrag och förräderi är ett genomgående tema i hela ditt författarskap. Och det kunde vara sådan att du följde en viss form för förräderi överför den bakgrund du kom från. Denne här historien handlar ju om varför du inte blev förkynnare och präst, men blev författare. Du studerade troen väck, som det hette. Ja, det gjorde jag, och ja, det ska du inte vara så säker på. Jag är inte död än. Nej, nej. Alltså någonting blev väl kvar. Du frågade om jag... Ja, om du hade förrått den menighet, den bakgrund du kom från. Om det var förrädartemat i den här bok. Jag tror det fanns hos min mamma ändå en liten dubbelhet. Dels hon var ju folkskollärarinna och hade på seminariet läst böcker. Och hon var nog innerst inne väldigt förtjust, eller ganska förtjust, i att jag själv blev författare. Men samtidigt var det ju någonting, ja, det här med dikt. Hon tyckte verkligen att dikta, alltså fiktion, var något syndigt. Ja. Jag vet inte om jag har fått det därifrån. Det låter komiskt, men
Att jag skriver dokumentärlitteratur ibland. Ja, för att det skulle vara mindre syndigt. Ja, men du skriver ju också här i att lignelsen, den är ju en poetisk omskrivning, ja. Men den eneste form för poesi som hon inte syns var syndig. Ja, så tolkar jag henne och hon kan ju inte protestera. Nej, nej, det kan hon inte, den stackars. Men, du skriver... men det är ju... Det är svårt att den här boken, vi har talat mycket om den här sexuella delen, det första mötet och så där. Men det finns ju, man kan också tala om den kristna tron. Yeah. För jag är ju stenhårt uppväxt i en religiös miljö som är fundamentalistisk. Och det går aldrig bort. Det kan nötas ner och det har nöts ner, men frågorna finns kvar. De existentiella frågorna finns kvar och det präglar... Jag tycker jag kan se det i den här boken. Mot min vilja smyger det sig in. Det finns några rader som jag hittade på en av mina första skisser till det här. Ska jag läsa den? Det ska du ha, lige om ett ögonblick. Ja, ja. För det är så det sista vi gör. Det är din samma linje vi tänker på. Men jag vill lige nämna först att du faktiskt är lite hånlig över för det nya testamentet. Ett ställe du skriver, det nya testamentets utvannade och skummelmälksliknande lignelser. Ja... Som om du menar att den nedkära Gud från det gamla testamentet, det är en ordentlig Gud. Det är sådan en där står inne för vad han laver av olyckor, ja. Och tar balladen bagefter. Ja, gamla testamentet är ju en... Nej, men jag har sysslat sista åren ganska mycket med det som kallas de gnostiska evangelierna. Det vill säga de evangelier, Thomas evangeliet, Maria Magdalenas, Judas evangeliet är mycket intressant. Och det finns en jättestor teologisk litteratur om det. Igår kväll satt jag på Katarinas stiftelsen tillsammans med en jesuitpater och två teologer och diskuterade frågan. Och jag hade fått ställa rubriken själv. Vem grundade kristendomen och när? Och det är en lite giftig fråga. Man kan svara Jesus och på 30-talet, vilket ingen tror på längre i teologiska kretsar. Det nya testamentet består ju bara av texter som är skrivna ungefär 60-100 år efter Kristus, i varje fall inte av hans lärjungar. Paulus är den store chefsideologen, kanske är grundaren av kristendomen. Det är allt fler teologer som säger det. Men framförallt de gnostiska evangelierna, hur de kämpade mot de ortodoxa och förlorade. Och därför har vi Nya testamentet som vi har det idag. Det är ett fascinerande problem om hur Nya testamentet förelades oss efter striderna de första 200 åren efter Jesu födelse. Och det hade funnits andra möjligheter. Det hade funnits möjligheter till en helt annat Nya testament. Ja. Och jag tror att det hade blivit mycket intressantare med Gud inom oss, inte där uppe. Ja. Nu. Ja. Ett annat sted i boken skriver du: Gud och kärligheten var måske det samma som ett stort rumväsen, närmast en geléklump, skulle han mycket senare i sitt liv kallade. Gud och kärligheten är ett. Jag ska lige huska att säga att översättaren, som alltså också finner ordet geléklump, det är Nanna Thierup. Hon har gjort det gott. Var sitter hon? Är du här, Nanna? Gott. Hende kan I roligt förlade jag på när I läser den på dansk.
Så du sagde før, at jeg skulle ikke være så sikker på, at du havde mistet troen, eller at du havde svigtet troen. Og så ville du læse et stykke, som fortæller noget om det. Det er Ludwig Wittgenstein. Jeg er ingen filosof, og jeg er ingen specialist på Wittgenstein, men jeg læser honom mycket og försöker förstå vad det är. Han gjorde ju rent hus med alla religiösa föreställningar och skrev otroligt mycket om religion och sådana religiösa föreställningar. Och han använde uttrycket efter tron kommer de viktiga frågorna. Det vill säga, först gör vi oss av med alla det här bråtet. Sen måste vi ställa frågorna. Jag hittade något liknande. Jag tror jag skrev de här raderna i Paris när jag började på det här 20 år för. De sista raderna på det näst sista kapitlet. Men det här är faktiskt så intressant. Jag skulle kunna läsa flera rader med det här. Nej, det gör jag inte. Du hade läst så bra där. Nej, du må godt læse lidt flere linjer. Det er fint. Han skriver ett samtal med en av vännerna som mycket snart ska dö och ringer och frågar hur det är för någon annan som har dött. Om man kunde tänka ända in i slutet, och jag säger rått, det kunde han inte. Det var stumt. Hjärnan var borta. En timme hade samtalet varit. Efteråt fortsatte det att göra ont. Förr hade man åtminstone en bibel. Man kunde ta en tumvers och så hade man svaret där. Vad var riktigt skarpt? Kvinnan på det kvistfria furugolvet. Var det detta som var det riktiga och egentliga livet och kärleken? Och det andra var bara gläntor i dimman. Nej, så kunde det inte vara. Men han hade bestämt att så skulle det nedritas. Vara som tröst till exempel. En tröst om att det varit några timmar när han hade kommit igenom och upplevt undret och kommit ut på andra sidan. Ungefär så. En tröst så det inte blev hängande. Han håller än en gång notusblocket i handen och bjuder fred. Öppnar skrivbordslådan, innesluter gåtan. Nog av. De 9 bladen var kanske tomma. Livet var fullt av tecken, men det avsatte inga märken för den som var rädd. Handlade det om honom själv, de 9 sidorna, fick han väl öppna ögonen. Han river byggnadsställningarna, det är väl det som är det sista, det som man måste riva. Bakom finns förhoppningsvis åtminstone en liten barnslig kärna som när det började. Inte ingenting. Detta svaga, jämrande gnyende som från hunden som hittar fram till sin vittring och inte kunde fly. Ska det aldrig ta slut? Jo, en gång. Inte nu. De första frågorna barnet ställde var de svåraste. Vem vaggar norrskenet? Vad är evigheten? Vem faller snön? Vem rör solen? Vem skapar katten? Vad är döden? Vad är en människa? Varför finns jag? Sedan upphörde barnet att ställa de första frågorna. Då förstelnades barnet fastän det levde. Långt senare började han fråga igen, nästan när det var för sent. Samma frågor. Varför? Varför i helvete? Då återuppstod barnet från det döda. Ja, så. Tack. Det var det.